Hej, Pontus på Blibonigi här igen. Jag tänkte ta upp en grej kring CRM. Man tänker ofta och pratar ofta om CRM som bara att logga händelser, spara mejl och sånt. Och det är viktigt, men Jeeves har mycket annat att arbeta med. Bland annat att kunna göra utskick och sånt. Tar ett exempel här. Går in i ett program som heter MFR, Företag Marknad. Det är säkert många som har varit inom det programmet. Plocka fram en kund vilken som helst. Går in på en flik som heter Statistik. Ni kan ju förstås ha andra flikar, men det finns inbäddade listor för orderrader här. Går in på en rad, väljer ett artikelnummer. Exempelvis kan det vara så att vi har en artikel som när den har köpt, de som köpte denna artikeln förra året kan vilja veta att nu finns det en ny grej man kan koppla på den här artikeln eller varningar eller mer försäljning, meddela om att har du kollat upp service eller vad det nu kan vara vi vill erbjuda. Och då kan jag välja den och så kan jag välja ett datumintervall. Jag utför inte sökningen här utan jag har den kvar och så väljer jag spara till överliggande nivå. Backar med escape eller trycker på den gula pilen. Här kan jag ju då välja att ta ett visst land eller så. Nu tar jag alltihopa för jag har inte så mycket företag i databasen. Få upp de företag som alla har köpt av den här artikeln. Gå på rapport, skapa kampanj. Väljer kampanjtyp. I mitt fall väljer jag mail. Och så säger jag att jag vill ha meddela om en new product. Kampanjbeskrivning. Stor tuta. Stor. Så, jag väljer OK. En ny kampanj. Vill du gå till kampanjprogrammet? Jajamän. Hoppar den automatiskt till kampanjprogrammet. Skulle gjort. Då hoppar jag in dit. Här har jag det här programmet uppe. Jag bockar i BCC. Som handlar som blind copy. Antal adressater per mail. Då brukar jag titta där. Nu är det 6 stycken i listan. Jag brukar alltid välja 7. Så har jag säkrat att allihop kommer med. Jag sparar. Om jag nu trycker på mejla kampanjutskick så kommer den ta det där som subjekt. Den kommer ta den som text. Och bifogade filer kommer som bifogade filer om jag har länkat dokument då. Jag gör så. Alla de här mejladresserna kommer där. Jag kan välja att lägga min egen först så att liksom, så folk ser att det går ett mejl till någon i alla fall. Lägger in, designar mitt mejl precis så som jag önskar. Och skickar iväg det. Det tycker jag i alla fall är en ganska bra grej. Tack ska ni ha.